Älskling, det är ju inte våra grejer det här. Malou von Sivers, en av våra kära kollegor, som ju har haft sitt efter 10 i 10 år! Hallå! Trevligt att få besöka. Vi ses ju bara på tv, det är väldigt kul faktiskt. Hej, vad härligt. Och inte nog med det, dessutom så är det säsongsfinal. Ja, det är det. Vi kommer inte sluta, utan det är just säsongsfinal. Får jag väl lämna dem? Kommer de få vara med i programmet? Verkligen. 10 år, det är inte så illa, och jag har ju valt att fira med, jag är ju sån här hiphop-fantast, och då är förstås en feminist hiphoppare här, Cleo, det tycker jag ska bli jätteroligt. Och denna fantastiska kombination med Håkan Nordman Hemlin som vi kunde se i Lyckliga gatan, det är ju så kul. Alltså jag missade Lyckliga gatan och grämde mig så igår. Måste se det då på TV4 Play. Då måste du se här också. Får du titta. Ja, det ska jag verkligen göra. Ja, men ni kör live här också. Bra. Vandraren i en version som man aldrig har hört tidigare. Mm. Kan inte du hoppa in och köra lite? Jo, men det ska du. Det ska. Men det här står också en viktig person, Jonas Svensson, som ska laga asiatiskt. Och det första... Jajamän. Norman, Håkan säger, jag gillar bara korv med mos. Makaron och korv. Bra start! Och Cleo var inte heller... Jag ska in och göra om lite i köket här om ett tag. Men hur kan man inte gilla asiatiskt? Det är ju faktiskt så mycket gott. Jag är mer inne på så här, jag är också en husmans. Men det roliga blir att du såg det som världens utmaning. Får jag bara säga, jag ska återuppliva champagnelunchen en gång. Jag la ju ner den för att folk slutade dricka champagne. Och då har jag bjudit in de här som var med väldigt mycket för 10 år sedan och ganska ofta. Gudrun Schyman, Fredrik Federley som har kommit hit från Bryssel för att vara med, och Belinda Olsson, min kollega, och så förstås Peter Sipen. Missa inte på den. Ska vi verkligen gå tillbaka? Vi ska gå tillbaka, för vi har en del härligt kvar i Nyhetsmorgon också. Bland annat så kommer doktor Mikael att svara på era frågor om ben, och det handlar mycket om celluliter och åderbråck och sånt där. Och något som du är väldigt intresserad av, sommarens frisyrer. Själv struntar jag i frisyrer, har alltid gjort. Det gör du ju inte. Du har ju jag skojar ju bara. Men ni har det så kul. Hej då. Tack så mycket för blommorna.